Då har det blivit dags för ett nytt avsnitt av 3S inför V86 tävlingarna ikväll. Och med mig att gå igenom rubrikerna i det här programmet har jag Linus Eriksson. Hur är läget med dig Linus? Det är bara fint. Solen skiner och vi har jackpot att spela om ikväll på V86 så att det kunde väl inte bli så mycket bättre. Då taggar du till. Exakt. Det låter bra det. Ja, vi har ju tre rubriker att gå igenom och det är väl ingen tid att spela på något annat än att vi kör igång med den första direkt. Spiken ska vi börja med som vanligt i det här programmet och den är ju viktig att sätta och vi går ikväll till Åbetravet för att hitta spiken i Sankt Ledger, över 3000 meter. Och ja, spiken är nummer ett, Joint Chief, så jag gissar att på att det är spets och slut som gäller här. Ja, det är väl vår tanke. Det är ju spets och slut har varit väldigt gångbart för Joint Chief tidigare. Han har ju faktiskt tre av tre från ledningen. Bland annat så vann han ju ett, ett ganska hyfsat lopp för tre stater sedan på Jägersro. Då tog han ju enkelt hand om ledningen från spår tre och sen var det ju aldrig något snack om saken. Det här är ju en häst som eh, lovat en del men som det kanske inte riktigt släppt så mycket för som man eh, säkert hade hoppats på eh, från stallet. Men nu verkar det se ut som att det börjar trilla ner den där berömda poletten. Han har lägger för igen. Han är väldigt stark. Tror inte 3-1 ett är några bekymmer. Eh, det, han är dessutom allmänt barfota runt om vilket det är för första gången i karriären. Så att, det, det finns mycket plusfaktorer på ett Joint chief. och... Eh, han är dessutom ett ens favorit när vi spelar in detta så att för oss finns det ingen tvekan. Det låter ju mumma. Perfekt med en spik som inte är alltför hårt betrodd eller stor favorit heller utan ja, tar ställning i ett sånt här lopp som där en del kanske sträcker på sig. Nummer ett, Joint Chief. Ja, där han är våran spik i V86.7. Dags att vandra vidare i det här programmet. Jaha du Linus, vi fortsätter vandra vidare för att hitta skrälloppet så går vi vidare till Åbetravet igen. Ja, men vi backar bandet till några hack. Vi går till V863 och ja, det här, vi har svårt att få grepp om det. Jag tippade själv det här till tidningen då och ja, satte ett gunpowder högst upp på att det kan bli spets där och komma med bra formen. Det är ingen häst vi vågar lita riktigt på och det är likadant med motbuden bakom. Det finns frågetecken på de flesta så att det kan mycket väl vara här det smäller ikväll. Har du någon skräll att bjuda på och på lyfta fram lite extra? Här då? Vi ska inte lyfta fram en dunderskräll den här gången utan vi tar en som är underspelad istället. 8 Faragraph tror jag man uttalar det. Har ju haft en väldigt fin utvecklingskurva här under året. Framförallt under sommaren så var det ju riktigt bra där i några starter. Se där på Halmstad eh, 28 juli där tog hand om ledningen och eh, sedan gick undan på ett säkert sätt trots att den fick lite press där sista halvvarvet. Så lukt detta med en väldigt fin insats på Charlotta Lund när de inne på 12 och 3 full väg. Eh, sen därefter har det ju varit två V75-starter till. Näst senast var det lärlings-SM. Fick en väldigt dryg väg där fram till ledningen och det var väl inte så mycket att säga att den stumnade sista biten. Senast kom han aldrig till, hade ju spått 12 över kort distans på Jägersro. Det vet vi att det är nästintill omöjligt. Formen verkar i alla fall sitta där fortsatt. Man låter väldigt nöjda från stallet och det här är faktiskt en av få tillsammans med nämnda gunpowder som kan öppna från start. Så att även om man har spår 8 tror vi inte det han hamnar allt för dåligt till. Och Ja, men låt säga att han skulle få en lite enklare vägen Men han fick näst på Åby. Då har han ju både hårdhet och, och styrka och fart för att vinna ett sånt här lopp. Och, eh, strax under 10 procent när vi spelar in detta och det är för lite. Mm. Spännande! Eh, kul ut där alltså i åtta paragraf. Då återstår det bara en rubrik i det här programmet och det är inte så bara det för det är chaset. Mm, nu är vi framme med den här härliga rubriken. Det vet jag att du gillar en hel del och vi har faktiskt en rätt hårt betrodd häst nu som vi ska kasa. Berätta vilken det är. Vi går till V862 och det är favoriten när vi spelar in två. Fossens Vilma har ju en ganska fin rad med tre ettor i raden, men det blev ju faktiskt galopp senast. Hade ju spårat bakom bilen på Bjerke. Lyckades inte hålla reda på benen när Magnus begärde lite av hästen och ja. Det slutade som sagt i galopp. Spår två nu såklart bättre med ett hack längre ut. Men frågan är ju om Magnus vågar trycka på några knappar från start. Hon vann ju visserligen från ledningen näst senast, men då var det ju spår fem bakom bilen, vilket brukar vara lite lättare att få iväg eller få upp farten från. Och dessutom var det inte lika snabba och bra motståndare den gången. Ja, och så med galoppen då senast. Då tror vi att man kanske tar det lite lugnare från start nu och då är hästen illa ute. För att vi tror till exempel att en sådan som fyra topping artist. Som öppnade riktigt fort bakom bilen för tre start sedan från spår fem. Tror till exempel han tar längden och eh, ja, då blir det ingen ledning för Tvåfossens Vilma och eh, då känns hon ganska kallt som favorit. Mm, där hör ni. Caset alltså illa ute favoriten där som när vi spelar in det här av Fossens Vilma, nummer två i V86 Där hade ni alla rubrikerna och rubrikhästarna och det var dessa nu som jag ska sammanfatta Spiken alltså v 867 nummer 1 Joint Chief. Skrälloppet v 863 3. Där nummer åtta, åtta Faragraph, är den vi lyfter fram. Och så chaset då, det var ju det precis vi pratade om, V86 2, nummer två, Fossens Vilma. Så att ja, lycka till ikväll med ett lir och missa inte heller våran live rapportering på travrondens spel som börjar 18.30.